Välkommen att ta plats. Just jag ska ha min grej med mig också. Ja, det är en grej. Precis. Jag heter gelé, hallå. Det smakar precis som det ska faktiskt. Välkommen hit Jonas. Tack så jättemycket. Till partitempen. Vad trodde du att du skulle sitta här i en YouTube-fotölj någon gång? Nej, det är inte ofta man gör. Det kommer nog mer och mer tror jag. Gick det bra att ta sig hit idag? Ja, tunnelbanan gick som det skulle. Röda linjen då? Röda linjen, tunnelbana. Ja, alltså, jag klädde mig ju speciellt upp för dig, men det, så har du blått. Jag brukar alltid ha blått faktiskt. Det var ju mer en sak som ska representera ert parti. Och jag tror att det är vad jag tror att det är. Det här är min dotters glasögon som hon har för några år sedan. Vi har ju förhandlat om budgeten med regeringen flera år. Och en av de saker vi har fått igenom är att alla barn i Sverige ska ha fria glasögon. Jag tycker vi kör igång på en gång. Och vi kommer börja med ett format som heter snabba frågor. Och det kräver lite snabba svar. Det vet jag att politiker kan ha lite problem med ibland. Ja, det kan bli långa svar också. Långa svar. Ålder? 53 år. Familj? Jag är gift med han och så har jag 3 barn. Boende? Bor i Midsommarkransen som är närförort i Stockholm. Sen har vi också ett litet hus utanför Umeå. Vad är det pinsammaste som har hänt inom politiken? Det var nog när jag var precis ny ledamot i EU-parlamentet. Och så hade jag lagt ett jätteskarpt förslag i plenum. Det är första gången man själv föreslår någonting. Och så lyckades jag rösta emot mitt eget förslag det första jag gjorde. Oj. Det var inget kul. Och det stod i lokaltidningen när jag kom hem. Och jag sa nej. Du har inte gjort om det igen. Alltså jag tror alla har röstat fel någon gång. Man röstar ju tusentals gånger. Ja. Men det är sällan. Alltså, man lär sig väl också att titta på vad man gör. Hoppas du inte röstar fel i valet. Det gör jag inte. Vilken är den vanligaste emojin som du använder? Det är den vanliga glada gubben eller hjärtat. Det är nog de två. Tummen upp är ganska vanlig också. Jag är lite sådär, lite emoji-fegis. Kan du visa din vanligaste emoji in i den kameran? Så. En gång till och kolla in i kameran. Är du feminist? Ja, det är jag förstås. Jag tror att många fler är feminister än som vet om det. Vad är en feminist? Alltså för mig är det att man ser att män är överordnade kvinnor, har mer makt, har mer lön, att det finns sexuella trakasserier. Och man tycker att det är fel och vill göra någonting åt det. Då är man egentligen feminist. Jag hoppas ju att alla är feminister. Berätta någonting olagligt du har gjort. Jag har gått mot röd gubbe, det har säkert varit förbjudet. Oj. Ja. Jag har nog inte fattat hur biljettsystemet fungerar på spårvagnen i Göteborg och åkt i alla fall. Så du har plankat? Det har jag nog gjort, fast ofrivilligt. Jag tycker man ska betala för sig. Vilka är Jon Olsson och Therese Lindgren? De är... Therese Lindgren låter som en idrottare. Är det? Nej, det är inte berätta. Jo, men båda två är youtubers. Okej, ja, det borde... nu kommer mina barn att skämmas för mig. Om du var tvungen att välja någon av de andra partiledarna som skulle ta över ditt parti, vem hade du valt då? Men då måste de ändra åsikt. Ja, självklart. Alltså den som jag trivs bäst med, om jag liksom bara ska ta en kopp kaffe eller prata lite, sen, det är Annie Lööf. Där. Och vi debatterar ganska mycket med varann. Och vi har gjort det lite grann till en grej att försöka ha schyssta debatter. Att inte avbryta varann, att inte försöka missförstå varann, vilket är ganska vanligt i politiken att man tolkar till det sämsta. Hon är ju väldigt borgerlig. Det är ju därför det blir bra debatter också, för att vi är så olika varandra. Men själva personligheten, den gillar jag. Hon har bra hår och det skulle matcha med det röda. Så. Ja, till skillnad från mig har hon bättre hår. Du kanske inte lever med livvakter, men har du livvakter? Det händer. Hur känns det att ha dem runt omkring sig? Ibland känns det konstigt, men det känns också väldigt tryggt. Om jag är i ett sammanhang där det är massor med människor, det rör på sig, så behöver jag egentligen inte tänka på min säkerhet, för det gör de. Men ibland blir det märkliga situationer. Jag vet att jag var på Liseberg med min dotter Greta för några år sedan. Där hade jag livvakt som följde med liksom runt, och vi åkte runt på de här attraktionerna. Till slut kom det fram en kvinna till mig och sa så här: det är en kille i kavaj som följer efter dig, du får se upp med honom. Vad svarade du då? Han är med mig, det är lugnt. He's with me. Ja. Får du hjälp med att välja dina kläder? Nej, inte än höll jag på att säga. Men... man kan tro det. Ja. Jag vet att de flesta politiker har nog det. De har någon som stylar till dem. Någon gång har jag fått liksom, vi går och köper ett par kostymer för att det behövs i partiledardebatten. Vad brukar du äta till frukost? Väldigt ofta så bakar jag bröd på morgonen så att det är klart när familjen vaknar. Ja, när går du upp? Senast 6 normalt. Och bakar bröd? Ja, jag brukar sätta degen kvällen före och så bakar jag ute på morgonen.
Det är uppskattat och grannarna får det, en lite också. Sådär. Nej men gud, så bra. Det är midsommarkransen man ska flytta till. Det är det, där det händer. Ja, det där det händer. Blir du nervös när du ska hålla tal? Ja, det är en anspänning. Att vara väl förberedd är ibland det viktigaste för att inte vara nervös. Att veta vad man gör. Och sen tycker jag att man också ska tänka när man går in. Okej, det här är viktigt, men det är inte hela världen. Ja, men var det inte Churchill som sa att ju mer jag liksom övar, desto mer spontan kan jag vara? Även Olof Palme har ett sånt citat. Spontaniteten är den noggranna förberedelsens belöning eller något sånt. Det var fint sagt. Ja. Hur var det att bli pappa första gången? Mycket, mycket omvälvande. Mm. Jag var ganska ung, jag var 24. Vi kom in och så var det nästan överbelagt. Och vi connectade inte alls med den barnmorskan. Hon ville liksom på något sätt stoppa upp det här med att det hade börjat öppna sig och sådär. För hon hade mycket att göra och så. Och sen är min moster, som jag tycker jättemycket om, som heter Agneta, hon är barnmorska. Mm. Och så plötsligt när hon går av sitt skift den här, så kliver min moster in och är den som kliver på. Oj. Så det var hon som förlöste mig. Vad sjukt. Mig. Ja, och det var liksom, hon sa bara att nej, men det här gör vi ju. Liksom. Och någon timme senare så var Karin född. Wow. Mitt i natten, det ösregnade ute. Känner du att det har blivit en fråga som du gärna tar tag i på grund av att du har liksom upplevt hur det faktiskt kan vara under förlossningen? Att det inte finns platser? Och... Det, så är det ju. Och vi har ju fightats rätt mycket för förlossningsvården. Att den ska ha mera pengar. Här i Stockholm är det så att många oroar sig för att det inte finns plats. Och jag tänker liksom, vi är ett otroligt rikt land. Mm. Vi har råd att ha bra förlossning för människor. Ja. I varje avsnitt så kommer vi ha en challenge som partiledaren själv har valt. Och Jonas... Mm. Du har ju valt en dialekt-challenge. Jag tyckte det var så kul att du valde den här. Hur kommer det sig att du bara, men challenge med dialekter, det är min grej. Men jag har ju flyttat runt mycket i Sverige. Kan man ett par stycken i alla fall. Ja, okej, så jag är up for a big fight här. Ja, vi får se hur det går. Reglerna är som så här, eftersom att du har valt så kommer du få börja. Mm. Du tar ett kort, så kommer det stå en dialekt och så ska du då imitera den. Och så ska jag gissa. Om jag gissar rätt så får du ett poäng. Mm. Okej. Okay. Och det är inte något roligt. Det går inget bra det här. Ja, men det där är ju gnällbältet. Ja, det är gnällbältet. Det är Eskilstuna skulle jag säga. Ja, Västerås eller Bro, men det är nog samma i grunden. Ja. Är du god eller? Det är Göteborg, vet du. Ja, det är Göteborg. Det är din hemstad, va? Ja, det är Kvickebäck. Ett. Ja. Det här går ju bättre än vad jag trodde. Jag töjer inte längre. Det här går inte. Vi måste försöka tillsammans med Olof. Det är småländska. Ja, det är småländska. Det är ju jättebra på det här. Har du övat mycket hemma? Ja, lite grann. Nej, hur gjorde du då? Nej, men vi provar på kontoret. Så. Jag undrar om det är sånt här väder i Kalix. Men hur ska jag kunna veta det? Det där är norrländska. Ja, jo, det är norrländska. Bra pondus också. Ja, det ska ha lite tryck. Ja, lite tryck. Ja, men du vet, vi kommer från därifrån och vi åker en del tåg här. Hur dålig är jag? Är det skötska? Ja, det var det. Det var det. Yes. Ska jag äta saffranspannkakor tillsammans? Nej. Vi ska plocka sandbär. Nej. Sandbär? Ja. Vi tog traktorn bort till Schoenheim. Är det gotländska? Ja, ett försök på gotländska. Lät lite som han med Keno. 1-8. 1-8. Ingenting är omöjligt. Mm. Ja, men du vet, Gunde. Ingenting är omöjligt. Det är nästan omöjligt då. Kom igen nu! Ingenting är omöjligt, Per! Kom igen! Ja, det var okej. Okay. Okay, lite fusk kanske. Jag tycker ändå jag får ett litet poäng. Kolsum har köpt ett pantoflor. Och en billig. Det kostar bara 2 kronor kilot. Det är nästan så att jag säger danska, men det är ju skånska. Då har du faktiskt vunnit. Vi har ett litet pris till dig. Jag tänkte säga tröstpris, men det vann ju. Så att du får ta med dig en liten t-shirt hem. Mm, fint. Tack så mycket. Du har ju gått ut och sagt att du inte ska flyga så mycket under, eller alls under valrörelsen. Hur tänker du då? Som partiledare reser man ju extremt mycket. Jag reser varje vecka. Ja. Ofta 2 resor. Nästan alltid med tåg. Men jag flyger ibland också. Mm. Och ska jag leva på ett sätt som håller, liksom, då måste jag dra ner på det. Då tänkte jag att det är väl ett bra tillfälle. Mm. Du har ju inte ens bil. Nej, men vi bor i Midsommarkransen, vi kan ta oss ändå. Ja. En del människor behöver bil, det har jag stor respekt för. Men då hoppas jag att man kan se till att miljöbilar blir billiga så att de kan köpa något som går på ett rent bränsle. Ni säger att ni vill ta bort klasskillnader. Mm. Vad menas med det? Sverige är ju ett väldigt ojämlikt land. Om man ser på hur mycket pengar människor har, vilka möjligheter de har i sina liv. Det beror väldigt mycket på dina kontakter och din inkomst och din familj om du hittar en bra stans att bo. Skolorna blir väldigt olika bra i Sverige. Och jag tänker vi är så otroligt rika.
vi skulle kunna vara ett ännu bättre land och vi var ett mycket jämlikare land. Jag skulle säga att vi är det enda parti som har en politik för ökad jämlikhet. Det innebär också att vi ibland säger saker som inte alltid är poppis, att den som är miljardär borde betala mer skatt. Och att man istället borde sänka skatten för pensionären och så. Men vi står för det. Vi tycker det är bra. Finns det någonting som Vänsterpartiet står för men som du inte står för? Ja, det gör det. Det finns några få frågor. För man kan inte hålla med om allt, tycker jag. Nej, och jag egentligen tycker jag att det är sunt att inte hålla med om allt. Håller man med om allt, de har ju köpt ett paket med åsikter. Ja. Så det finns åsikter där jag antingen tvivlar, alltså frågor som jag tycker är genuint jättesvåra. Och så finns det några få åsikter, jag har en annan åsikt än Vänsterpartiet. Kan du säga någon? Okej, jag ska göra det. Jag brukar aldrig göra annars. För att man brukar alltid hålla linjen. Men jag är för dödshjälp. Mm. Vänsterpartiet är emot. Men jag har liksom långsamt svängt till det och tänkt att nej, om jag själv var dödssjuk, då skulle jag vilja själv kunna välja när jag vill dö. Precis som du inte håller med om allt, så vi som ska rösta, det är så svårt att veta vad man ska rösta på. Om du har två tips här, men det här är bra att tänka på. Nej, men utgå från idéerna bakom, tycker jag. Mm. Och sen också se igenom en del av utanpåverket. Vill man ha mer jämställdhet, ja, då måste du höja pensionen för kvinnor som har låga pensioner till exempel. Det är ju så. Vill du att kvinnor ska bli mer jämställda, men då är det jätteviktigt att se till att bli bättre för ensamstående föräldrar till exempel. För även om många män är ensamstående föräldrar, så är 3 av 4 är kvinnor. Ja. Och de har ofta ganska tuff ekonomi och situation. Så. Ni tror ju på 6 timmars arbetsdag. Mm. Hur ska det kunna funka? Det funkar redan runt om i Sverige. Mm. Det finns rätt många arbetsplatser som har gått ner till 6 timmar. Jag var på Städet på Skellefteå lasarett förra veckan. De har 6 timmars arbetsdag. De var supernöjda. Mm. Sjuktalen har gått ner. Många var lite äldre och känner att de orkar. Det finns reklambyråer, bilverkstäder. Så man märker redan nu att det verkligen funkar? Det tycker jag man gör. Det finns en stor utmaning med att gå ner till 6 timmars arbetsdag. Och det är att vi har brist på utbildad personal på en del områden. Just det. Och därför måste man gå ner stegvis. Mm. Och man måste utbilda folk samtidigt. Man kan vända på det och säga så här, att vi producerar saker snabbare och snabbare. Mm. Vi är rikare och rikare. Vi kan ju ta ut den rikedomen, antingen i form av att det blir större vinster för företagen, eller att vi får bara tänka på att få högre lön, eller så kan vi också ta ut det i mindre tid. Är tanken att man ska tjäna lika mycket? Det är det, att man inte ska sänka lönerna. Det pratas ju väldigt mycket om välfärd inom politiken. Vad betyder egentligen välfärd? Ja, välfärd är egentligen att när du inte klarar någonting själv utan behöver samhället, då löser vi det gemensamt. Du kan inte fixa det själv när du ska åka in till akuten. Du måste ha ett samhälle som gör det tillsammans. Och har man en stark välfärd, då håller samhället ihop. Då bygger en sorts tillit. Blir jag sjuk, då hjälper du faktiskt mig. Mm. Och jag hjälper dig om du blir sjuk. Det finns ett löfte i välfärden. Ni vill inte att man ska kunna tjäna pengar på till exempel då äldreboenden, förskolor? Ja, om det är en privat som har det. Ja. Och om de gör vinst, så vill jag att den vinsten ska tillbaks dit. Och då tror vi att det kommer att bli privata som är där för äldreboendets skull, inte för snabba pengars skull. Det finns skolor idag som lägger ner därför att de inte är tillräckligt mycket vinst. Mm. Och så lämnar man barnen där och säger att nu får ni hitta en annan skola. Ja. Och då har man liksom, skolan är till för barnen, det är inte till för ägarna. För det är många som inte får plats på typ äldreboenden. Om man inte kan tjäna pengar på det, kan det inte vara då att fler som inte börjar jobba med det? Jo, men vi betalar ju dem via skattsedeln. Ja. Så allt är redan betalt. Just det. Och då är det faktiskt att kommunen måste se till att det finns äldreboenden. Mm. Det är kommunens skyldighet. Och är det inte tillräckligt många kooperativ eller stiftelse eller privata utan vinstintresse, då är det faktiskt kommunens jobb att se till att det finns äldreboenden och skolor. Jag har sett att du har bloggat lite och sådär. Har du haft en egen YouTube-kanal någon gång? Nej, det händer att vi spelar in. Så tar vi klipp ur debatter. Och en del av dem går jättebra. För det var det jag tänkte fråga. Du har legat på YouTubes trendinglista. Mm. Nej, men du har liksom varit i topp där. Och det är ju väldigt coolt. Ja, hur ser detta Harmageddon ut som väntar oss efter nästa val? Det kan ju vara gratis glasögon för barn. Kan ju vara fria mediciner för de som har fyllt 85. Kan ju vara en extra miljard till förlossningsvården så att man äntligen ska kunna börja lita på den. Hur känns det? Det känns bra, lite otippat men bra. Men det är ju mycket det att om man får till antingen något roligt eller något som verkligen berör folk, då drar det iväg. Och plötsligt så kan en film på min Facebook ses av 500 000. Ja. Och det bara... Det är kul ju. Jättekul och svårt. Och det är ju lite grann det som är kul, att man inte riktigt vet det. Nu är det dags för nästa moment och det heter Bu eller Bä. Mm.
Fåret är bra. Fåret är bra. Fåret är bra. Och spöket är bu. Så du får den. Jag kommer säga ett påstående eller ett ord. Mm. Och då får du säga bu eller bä. Är du beredd? Jag är redo. Donald Trump, bu eller bä? Det är ju ett bä. Det är ju ett bä. Det är ju ett bä. Bu. Ja. Ja, bu är det. Bu är det. Nej, men farlig på riktigt. Det är lätt att garva åt honom, men det är väldigt illa också. Influencer som gymnasieutbildning. Bu eller bä? Nej, bu säger jag. Okej, varför det? Jag tror inte på att göra gymnasieutbildningar som är för smala på det sättet. Pappaledighet? Det är stort bä. Bä. Mm. Var du pappaledig? Ja, absolut. Både med min första dotter och mina tvillingar. Hur var det att vara pappaledig med tvillingar? Det var tufft. Ibland kunde jag nästan räkna minuterna till min fru kom hem. Liksom, för det är liksom man kämpar hela dagen på något sätt. Jag har hört så många liksom, äldre män säga att jag ångrar att jag inte var hemma med mina barn. Jag har aldrig hört någon som säger att jag ångrar att jag var hemma med mina barn. Nej, det är som att träna. Ja, precis. Östermalm. Alltså jag trivs bättre i midsommarkransen, ja. Det gör jag. Så. Ja, lite. Men alltså, det är ju röda linjen. Det finns bra människor där också. Monarkin. Nej, men jag tycker vi ska välja president. Du tycker det? Ja, jag tycker det att det är liksom en rest från när vi inte hade demokrati. Instagram. Det är ett bä. Ja. Du har ingen Instagram? Nej, alltså jag kör Twitter och Facebook. Ja. Och sen brukar jag ibland vara på Vänsterpartiets Instagram. Jag tycker du borde börja köra lite mer. Jag har varit lite sugen faktiskt. Men det tar mycket tid att sköta Twitter och Facebook. Och jag vill att de som följer mig ska veta att det är jag som läser och jag som skriver. En del har ju sådär att det är någon annan som gör det åt. Och det jag tror det känns. Det känns. Mm. Det ska kännas personligt. Let's dance. Bu eller bä? Men det är nog ett bä. Hade du ställt upp om de hade frågat om du ville vara med? Jag har nog tvekat. Men det verkar kul. Det här lilla segmentet heter tre anledningar till att rösta på just er. Du ska få titta in i den kameran och så har du exakt en minut på dig. Då kör jag. Det är bara att köra. Ja. Du ska rösta på Vänsterpartiet om du tror att jämlika samhällen är bättre samhällen. Om skillnaderna inte ska vara för stora mellan folk. Och då vill vi göra tre saker. Vi vill ha en bra välfärd som du kan lita på. Den är till för skolbarn och äldre, inte för företag som ska göra vinst. För det andra. Vi ska se till att vi äntligen får jämställdhet mellan män och kvinnor. Det ska inte vara så att män tjänar mer pengar för att de är män. Det får vara slut med det nu. Och för det tredje, det är vi som måste minska utsläppen som förstör klimatet. Det är vi som måste bygga mera järnväg, ha bättre kollektivtrafik, käka lite mindre kött och flyga lite mindre. Woo! Jag tyckte det var kul. Ja. Du är ju först ut nu. Därför så ska du få ställa en fråga till nästa gäst. Mm. Och det är Jan Björklund som kommer imorgon. Ja, jag tänkte på det. Man vet ju en del om varandra. Men jag har aldrig hört vad han lyssnar på för musik. Vad han har för favoritartister. Så det tänkte jag, det kan få fråga honom. Ja, vi får se det. Ja, får göra det. Du, tusen tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Ja, men jag är jätteglad att du kom. Och du, två viktiga saker. Prenumerera ska du göra. Och sen ska du se på nästa avsnitt också. Ja, jag vill ha en selfie. Ja, det är självklart. Och så vill jag ha två autografer. Det vill jag också ha.